Programledaren som angrep en ung kvinna i samband med en slutfest tas bort från en kommande storproduktion, kan Expressen berätta. TV4-profilen ska enligt Expressens uppgifter ha blivit berusad under slutfesten på en produktion och höjt rösten mot en ung kvinnlig medarbetare. Mannen ska sedan ha tagit om kvinnans handleder och inlett en brottningsmatch, enligt Expressens uppgifter. TV4 har meddelat att de utreder händelsen. Nu kan Expressen berätta att programledaren plockats bort från kanalens material TV4 har gått ut med marknadsföring av programmet och annonserat på sin sajt om att den populära programledaren ska leda programmet. Kanalen har nu plockat bort TV4-profilen från sin marknadsföring av det programmet.